Du är så romantisk. När du ger mig såna här kyssar. Herr Adolfsson, du ger mig vibrationer som ingen annan kan ge mig. Du är så innerlig i dina sittningar att det... Aj! Men du, jag måste ge mig av. Kan du ge mig en sista kyss? En sista kyss. Och en till sista kyss. Men från och med nu så är vi bara vänner, okej? Okej. Vill du ha lite tid? Kaka. Varsågod.